Hej! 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 Hallå! Hallå! Tja, tja, vloggen! Här sitter jag och dricker te. Här sitter jag och vloggar. Från mobilen. Jag dricker någonting. Åh, oh, nej! Chai-latte. Oj, nej, så det går inte. Aha. Hur var det i Danmark, Janni? Var det många snygga danska killar där? Nej, en och annan kanske. Och det får jag för att jag är halvdansk. Jag ser mig själv som en dansk snygg kille. Okej, okay, kan diskuteras, men okej. Okay. Okej, så att du missade och alla ni andra har också missat säkert. Jag filmade med Amanda Lightfield sist. Det var kul! Vad trevligt! Ja. Men vi sprang ju på er, tror jag. Ja, ja det gjorde ni. Vi sprang igenom er. Ja, just det. Vi kramades! Ja! Ja, vi gosade. Jag sa det till Nemo, kom nu så förstör vi deras film. Men vi gosade istället, jag ångrade mig väldigt snabbt och kom på att kärlek övervinner allt. Så jag tänkte att om jag är snäll och ger kärlek så kanske jag får vara med och jag får vara med. Så kände vi att vi behövde lite kramar för vi saknade Annie så himla mycket. Mm. Åh, söt. Tarns pengar är fortfarande borta. Är det sant? Har du inte hittat dem än? Nej. Stackarn. Nu tror vi att någon som har stulit de pengarna. Oj, ja. Jag tror att det är du som har snott dem och inte vill ge dem till henne. Ja. Hej, hej! Tror du någon kan ha tagit mina pengar? Vem skulle göra en sådan sak? Jag måste höra mig för om någon har sett något misstänkt här, Brigitta. Brigitta, du har ju redan hjälpt mig massor. Men det vore verkligen jättesnällt om du kunde hjälpa mig med att försöka luska ut vem tjuven kan vara. Kanske kan du fråga dina vänner som är med dig här i inspelningen. Eller? Jag tror det är Annie som har tagit dem. Ja. Nej, men. Du tog dem och så åkte du till Danmark. Ja! Då har vi det. Din jävel. Jag råkar spendera dem, okej? Kanske du kan fråga om barnen vid Silan sett något. Barnen har stora öron och har mycket kontakter. Kan man inte tro om honom kanske? Men så är det! Just det, jag menar den barnen som står vid Silan strax öst om Stivs gård. Va? Om Annie nu har tagit pengarna så måste ju barnen ha hört det. Det tror jag med. Ja, precis. Vi måste nog passa med honom då. Vi ska till Horsvors också först. Horsvors! Horsvors! Hon vill också ha något sagt. Nej, men jag sprang rakt in i en vägg. Annie, är du fortfarande full? Nej, inte full. Jag fick en sockerkick. Danmark har ju bra inflytande på dig. Horsvors! Ja, just det. Det var den här färgen till som jag ska ha till... Har du fortfarande fått den? Nej, det har jag inte. Är det den där regnbågsvästen, eller? Jag vet inte. Den är lika seg som den där hästskon. Den fick jag också nu sist. Det var typ ett år sedan jag tog det uppdraget. Nej, ja, just... men de är jättetröga. Nu är jag färdig med din gröna färg! Måste säga att den blev mycket bra. Du valde ett fina blad till den. Olivoljan gjorde susen med. Färgen blev riktigt blank. Tack, gör. Då kan vi bege oss mot Silon. Mot Silon? Vad sa ni nu? Hade hon inget mer att säga? Nej, det var bara det. Skulle bara hämta färgen. Mm. Nej, men varför har chatten uppe när jag ska hoppa? Åh, oh, det är så jäkla jobbigt. Men gud, vad gör du, Kim? Kim, men det är så kul. Han ramlar av. Ramlar av också. Du får bjuda på tårta sen. Det såg så kul ut när ni försökte hoppa upp, liksom hästen studsade upp och sen ner igen. Luta! Tänk om man kunde hoppa av i farten, vad kul det skulle vara. Tänk om man hade en sån bugg. Och vi pratade om det förut, om man kunde typ så här knuffa varandra. Man kunde ramla av och grejer, det skulle vara så jäkla roligt. Ja. Typ jättearst när man åker på motorcykel och hoppa av mitt i farten. Ja, det men faktiskt ramla av, det borde man kunna göra. Ja. Och göra illa sig. Oh my god! Oh shit. Säklar, jag blev mos! Av Nemo fiskmos. Stå där! Hej, hej Barney. Hej på dig! Vad säger du? Obehagligt! Här har detta syns till någons huvud i alla fall. Nej. Här finns inga tjuvar där jag vet, men Homme vill. Han har ju bra utsikt från sin kulle med kvarnen! De ska vi till först, om ni vill eller till
ungen. Jag minns inte vad han heter. Ungen. Den där. Ja, skräddaren. Ja, han med glasögon. Jag vet inte hur han ser. Men det är väl här? Ja, vi ska upp till Will först här. Jaha. Men det måste väl vara ändå när vi ändå på väg. Han gör ju en ost. Han gör ju ingen... Han är ingen skräddare. Ost. Nej, men alla kan inte vara skräddare här i världen. Han gör kläder av ost. Mm. Om jag har sett något konstigt, en tjuv. Nej, inga tjuvar i sikte. Bara vacker natur. Nog ser jag mycket härifrån min kulle, men till Vildel ser jag då inte. Mitt tips är att rida dit och höra om någon där har sett något fuffens. Du vet, druiden kan också se och höra saker som ingen annan kan. Prata med druiden Elisabeth. Ja, det ser jag fram emot. Det kanske är Will som har gjort våra kläder. Vi är lite ostiga. Men ska vi ta Elisabeth nu då och ta skräddaren sen? Okej, kan vi göra. Eller ska vi ta skräddaren nu och sen Elisabeth? Tänk om skräddaren vill vi ska ta oss till Wildale liksom. Ja men precis. Ja, precis. Det är som ångest. Man vet aldrig liksom vad de fan man vill. Klipper man rida fram och tillbaka, fram och tillbaka. Och lite så. Alltså jag tycker man borde kunna hoppa typ mycket längre. Alltså falla. Varför? Man kan ju inte dö för minsta lilla. Men din häst har inte superkrafter som min häst har. Nej. Nej. Där. Oj då. Kom igen nu då. Heja mig. Stänger du ner chatten? Är det så? Oj, men jag hoppade ju. Bara för att det är en liten platå och så hoppar jag ner. Åh, kolla det blir som att jag faller för långt. Titta, kolla tänderna. Tycker du han är så han dreglar så du vet det. Ja, man vill pussa på honom. Han dreglar ju Nemo. Du vill pussa på hans dreglar. Får massa dregel i hela ansiktet. Och då dreglar han seriöst? Ja, han gör det. Jag ser inte så massa folk i vägen. Nej, men jag bestämmer det. Jag går hitåt. Åh, tack. Oj, Brigitta. Oj, vilken fin grön färg. Hej Brigitta, nu är det bara en färg kvar, sen kan jag börja sy upp din väst. Det behöver en särskild lila nyans. Och jag har hört att Barnassan själv har använt sin lila vindruva till att färga tyget i hennes vackra klänning. Det är bara ett rykte, men jag tycker du borde reda upp det här till vingården och fråga henne själv. Visst kan jag blanda röd och blå färg, men jag tycker att din väst ska få den perfekta lila nyansen. Så hur gör vi nu då? Då får jag Ja, det är inte så långt. Och du och dina vägar. Ja. Vems vägar? Kim. Jaha, jag trodde du sa till mig. Jag bara, vad är det nu då? Nej, men du är ganska duktig. Jag saknade här lite att få bergbestigning sist. Jag filmade inte när Anne var i Danmark. För när jag filmade Amanda fick jag liksom försöka hitta vägen själv. För hon hjälpte ju inte alls mycket. Men Annie, vad fan tar du för väg nu då? Jag tänkte bara springa här. Det där var ju inte den bästa vägen jag sett. Varför inte? Men det är ju fel håll. Nej. Jo, men vi får se vem som kommer fram först. Man rider på vägarna. Men Annie, du fick försprång. Ja, nej. Det fick hon också. Jo, du fick det. Du bara fuskar hela tiden. Nej. Fuskar. Aj, aj. Ni är säkert snabbare häst än mig också. Nej. Vad har du? Min är bara level 8. Min är level 2. Min är level 1. Min är level 15. 15? 15? Åh, här är min älskling. Vadå din älskling? Ursäkta mig, men det är faktiskt min älskling. Och du behöver inte stå i henne. Ursäkta mig. Nej, men jag pratar om Godfrey. Oj, kom och ställde sig en i mig. Eller så stod hon redan där. Förlåt, människa. Meningen. Vad har du hört dig, min unga dam? Skräddaren säger ju. Jo, men det stämmer faktiskt. Mina vindruvor är rika på pigment. Och gör man på rätt sätt kan man få fram en mycket fin lila färg. Som jag själv brukar använda mig av. Men jag vill inte att hela Jorvik ska få reda på det. Och komma och palla mina värdefulla druvor. Så jag håller det för mig själv. Synd för dig nu, för att nu filmar jag det här. Ja, nu när du redan vet om det så kan jag väl hjälpa dig. Du har ju varit så hjälpsam här på vingården. Om du hjälper mig med dagens skörd av vindruvor så kan jag ta lite av det och göra färg av. Plocka druvorna från rankorna som är till höger och vänster med en tre allén till vingården. Vänster och höger. Höger?
spelar eller... ingen roll vart man tar. Höga. Jag antar att jag har... Det beror på vart du har ditt glitter. Nej, men inte det borta. Vart ska jag ha nu? Damn. Kan man inte göra det nej. Här, här kan jag göra. 1, 2. Kolla så duktig jag är. Kvinnogöra. Kvinnogöra. Plocka bär, det var det värsta jag hört. 5. Smullegöra kanske. Men här, kolla, ta här, det är massa vindruvor här. Vart? Ja, där! Men det här är det. Bara ta en skopa. Ja. Hämta traktorn, Nanny, så tar vi. Oj, jag fick inte stå där i. Där! Nej, ja. Oj, en till. Det är typ slut på denna sidan. Har du tagit alla? Ja. Tio! Way. Tack, Brigitta! Den här skörden kommer vi kunna göra mycket färg av. Och... om du kommer tillbaka imorgon så ska jag ha gjort i ordning en färg åt dig. För exakt hur jag gör den kommer jag behålla som en hemlighet. Alltså jag vill ju faktiskt veta hennes hemlighet. Ja. Men vad då fick du en klocka ur henne nu? Nej, det fick jag inte, den är färdig. Sådär Brigitta! Det har redan gått en dag i Stadstribels värld. Oj. Det är fantastiskt. Man bara blinkar till och så har det redan gått en dag. Sådär Brigitta, nu är den lilla färgen färdig. Den blev precis så bra som den bara kan bli av mina druvor. Jag föreslår att du redan till skräddaren och ger den till honom. Han kommer säkert bli imponerad. Och be honom att inte tala om för någon mer att man kan göra färg av mina vindruvor. Wow. Det var det nästan, hon är lite såhär maffia. Hon vill inte att du skulle veta, så hon typ slog dig i huvudet. Och så vaknade du nu och så var den klar. Ja, så måste det vara. Weird. Hon är farlig, den kvinnan. Jag är det. Usch, du får inte låta som henne. Alla följer Annie nu. Vadå Janni? Annie. Alla följer Annie. Vadå Janni? Vi har döpt om Janni till hennes riktiga namn ju. Jannika. Ja. Ja. Hon blir så arg när vi säger det. Jag tycker det är fint namn. Tycker också det är jättefint namn. Jag har aldrig träffat på en Jannika, bara en Jennika. Jag har bara träffat på en Jennika. Men... vart är vi på väg? Ah, till Skräddaren. Ja. Men jag tror min väg går snabbare. Ja, det är han här. Vi vann. Min väg gick saktare. Förlåt då.